Om du inte har levt under en sten så har du inte missat de senaste turerna här runt TS-gate eller transportgate. Alltså Transportstyrelsens monumentala, fundamentala misslyckande när det gäller driften av sina IT-tjänster. Det som har lett till en läcka nu. Och det här är en skandal. Det är fruktansvärt att sådana saker ska hända och det är så inkompetent på så många plan. Men den inkompetensen handlar om juridik och ledarskap. Den handlar inte om teknik egentligen. För att vi måste ha klart för oss att molntjänster och outsourcing i sig är inte dåligt. Och där finns det en risk att vi kantrar nu. Det ena kantringen här är att man gör det till politik. Vilket ju är märkligt tycker jag. För att det är klart att man ska kräva ansvar upp i kedjan. Men det här kunde hänt med vilken regering som helst. Och det andra det är då att vi fokuserar på tekniken, att vi säger att outsourcing är dåligt, molntjänster är dåligt. Och det är det inte om man gör det rätt. Jag läste till exempel Andreas Ekström i Sydsvenskan som nu börjar peka finger åt Malmö högskola och Lunds universitet för att de körde sina mejltjänster och hade outsourcat en stor del av sin IT-miljö så att säga till Google och Microsoft. Och det där är helt okej. Det får man lov att göra. Det är juridiskt okej att göra om man gör det på rätt sätt. Just de här upphandlingarna om molntjänster från offentlig sektor har Datainspektionen tittat på i flera omgångar. Och det är okej. Man pratar om i det här fallet att det hostas utomlands och sådär. Men det är inte det som är det viktiga utan det är vilka avtal som reglerar det här. Och inom EU så har vi Safe Harbor-lagstiftning som när man gör det rätt ser till att det här är okej. Man pratar om att det är privata leverantörer men det är inte heller problemet. Igen, om du har schyssta avtal och koll på kedjan så är det inget problem att privata leverantörer står för den här leveransen. Jag skulle till och med vilja påstå att det faktiskt är bättre än att vi har ett statligt IT-företag liksom som ska drifta alla statliga tjänster. Jag är inte en speciell varm anhängare av det. Så det här måste vi liksom ta ett varv till och tänka på innan. Jag vet att Troedsson hatar uttrycket att kasta ut babyn med badvattnet, för det gör man ju aldrig. Men det känns lite grann som att det är så debatten börjar låta nu. Och det får vi inte ägna oss åt. Och det här är viktigt för dig för att du vill inte ha tillbaka den gamla tidens IT-drift där vi hade ett par IT-snubbar som driftade ditt företags känsliga tjänster nere i källaren och vi hade egentligen ingen kontroll på hur nyfikna de var. Ja, det finns så mycket brister med det gamla sättet att göra det på. Och inte minst handlar det om effektivitet och professionalism. De som jobbar hela dagarna med att bara drifta servrar, bara se till att de är säkra. De människorna är naturligtvis bäst på att göra det. Och de företagen som har ett tydligt fokus i den riktningen är naturligtvis de som är mest måna om att se till att det här funkar. Och det är viktigt i det här sammanhanget. Vi vet inte exakt vilken roll IBM har spelat som var leverantören till Transportstyrelsen. Men jag är nästan beredd att anta att det faktiskt inte är de som har gjort så där speciellt mycket fel utan att det här handlar om upphandlingen. Och din uppgift här nu, det är att om du inte själv var med på den gamla tiden så ska du hitta någon som var det. På den tiden när du var tvungen att sätta upp en egen mailserver och slita nätterna genom att konfigurera den för att du skulle få mail som fungerade. Eller när du var tvungen att köpa en server för att sätta upp en blogg och köra din egen lilla webbtjänst på den. Eller tiden innan Facebook, LinkedIn, YouTube eller alla de tjänsterna som jag kan använda för att göra det här lilla paketet en sak idag. Till er där ute och kliva ut i den här konversen. Alltså, ni vet, fråga dem, längtar vi verkligen tillbaka till den tiden? Eller handlar det här som vi ser nu om att vi ska hitta den här balansen igen? Att vi ska få juridiken på plats, att vi ska få ledarskapet på plats, att vi ska se till att fatta kloka beslut? Och faktiskt tror jag lyssnar på teknikerna, för att de som nog försökte blåsa i visselpipan inom Transportstyrelsen här, det var de som förstod hur tekniken fungerade. Så du, se till nu och gå ut här och hitta någon att snacka med om detta och fråga dem, längtar vi verkligen tillbaka till hur det var förr?